En halv miljon människor lever med cancer idag, Antingen är de friskförklarade och det blir ett liv efter cancer, eller går på mediciner. Och vi har koncentrerat oss hela veckan på vad som händer efter cancern. Det finns ett skriande behov av vård och terapi och all möjlig hjälp som många vittnar om att den inte finns idag. Nu ska ni få möta en kollega till mig som kom till jobbet en dag och berättade att hon hade fått ett cancerbesked. För mig och andra såg hon ut precis som vanligt. För henne hade livet totalt förändrats. Hon trodde att hon att skulle dö. Välkommen hit, Malin Kvist, som du heter Malin, för mig. Men alltså, För så var det. Första tanken i huvudet var att kommer dö. Ja, det var det. Mm. Uh, och det var ganska... Hemska, för jag hade jättemycket svettningar och skulle då gå och få östrogen. Och I samband med det så skickade de mig på mammografi. bara för en säkerhetsåtgärd. Mm. Och när jag kom till mammografin så märkte jag direkt att de hade sett nånting. Jag kom dit så trodde ju inte jag att jag hade någonting. Jag skulle ju bara dit för säkerhets skull. Mm. Och då plockade de in mig i ett annat rum. och där sticker de in en nål. Och... I bröstet. Ja, rakt in I bröstet? Ja. Personen som gör det här är ganska hård och lämnar inte speciellt mycket information, men jag förstår ju att nåt är allvarligt. Och sen så skriver de in mig på cancerbehandling talar för mig, och så skickar de iväg mig därifrån. –Och Det var ungefär det, den information du fick. Japp. Och Då går du ut därifrån och ditt liv är totalt förändrat för dig. Ja. Jag åkte till jobbet, precis som du sa. Mm. För jag visste inte vad jag skulle göra. Mm. Kommer in till mina kollegor och bara bryter ihop in ett rum. För jag, jag kände direkt att jag måste prata med någon. Och jag kände att de enda jag kan prata med just nu är dem. Mm. Jag orkade inte ens ringa hem och berätta vad som hade hänt. jag stod där på rummet och bara grät. Mm. Och, och sen så börjar du gå på behandlingar. För så småningom kommer du ganska snabbt kommer du in i den här behandlings... Det blir nästan en rutin, för du åker dit varje dag. att att behandling. och då vet jag att du har sagt att Det är också såna här saker som man kanske inte tänker på om man jobbar där men det är väldigt dystert och hemskt när man kommer in där. Ja, generellt kan man säga att, att överallt dit jag kom alltså till KS, till exempel, på bröstcanceravdelningen så var det sorgligt. Det var människor som satt där och som var ledsna. Och Läkarna som gav en beskeden var också betryckta. Det kändes fruktansvärt. Så här efteråt har jag ju förstått att överlevnaden är ju fantastisk. och Det finns massa hjälp att få, och man går vidare. och sådär. Men det var ju långt efteråt. Men det kändes inte alls så? när du gick dit. Nej. Det var och fortfarande det här med döden som följde dig? Ja. Mm. Och När en läkare lägger huvudet på sned och tycker synd om en då blir man ju bara rädd. Mm. Därför att Man inte är inte van att läkare tycker synd om en, utan snarare liksom tycker att, ja, men nu ska vi fixa dig och så där. För, för just eh, Bröstcancer drabbar många kvinnor, och överlevnaden är stor. Och Du opererade bort knölen i bröstet. Och sen började det här livet efter cancern. Vad fick du för hjälp tycker du sen, när du var färdig opererad? Ingen. Det var, man fick en lapp, att jag kunde kontakta en kurator om jag kände för det. Den fick jag ganska tidigt. Men att ens tänka tanken att man skulle gå tillbaka mm. till den här miljön och träffa någon och sitta och prata, den kändes helt främmande. Jag tycker nu, så här efteråt, att den där hjälpen, alltså psykolog eller terapeut borde komma på en gång. Och När man att, får beskedet. Ja, Jag mm. tycker att det ska vara team jag tycker att Det ska vara en läkare och Jag tycker att det ska vara en terapeut. Därför läkare är bra på att skära i människor, och det är de jättebra på. Svensk sjukvård är fantastisk, men de är inte så bra på att prata med människor. Och många av dem jag mötte tyckte ju själva det var obehagligt att ge mm. mig beskedet. Jag hade ju tur, jag hade en bra utgång på min cancer men jag har ju träffat mängder med människor under den här perioden som alla känner exakt samma sak. Mm. Och jag har frågat runt i de nätverk som jag har byggt nu och frågat dem vad jag borde prata om idag. och det är just att be politikerna om att det måste finnas team. För att eh, Det som kommer efteråt är, sätter sig i huvudet. Ja, det är Många som säger att cancer sätter sig i huvudet efter det man blir frisk. och färdigbehandlad. Berätta Hur blev livet efteråt? Då? För då? såg det ut som att Omgivningen och vi på jobbet såg ju att det här klarade du bra. Och du jag vet, mötte dig i träningslokalen. och så där. Men hur såg det ut inne i dig? Jag mådde inte bra. Jag, så fort jag hade ont någonstans så tänkte jag att nu har jag fått cancer där. Lite ont i ryggen då trodde jag att jag hade fått cancer där. Och så här Efteråt har jag förstått att i stort sett alla som får de här beskeden känner ungefär samma sak. Och Då tänker jag att då måste man ju kunna få hjälp mot de känslorna ganska omgående mm. istället för att efteråt söka hjälp eller få någon form av rehabilitering. Jag fick ju åka på en vecka ja. med cancerrehabfonden vad betydde lär... det då när, du, när du fick åka på en sån vecka? Det har betytt jättemycket. För jag har förstått nu efteråt att de känslor som jag fick då, när jag fick det här cancerbeskedet, det är exakt de känslor som alla andra fick. Mm. Vi var ju 15 stycken som var, var där. Du var inte ensam till att börja Nej. Med. Nej. Och Hade jag vetat det från början och fått reda på det från start så hade det besparat mig jättemycket lidande och alla mina anhöriga jättemycket lidande. Mm. För de som är anhöriga mår ju också dåligt. Mm. Ja. Det låter som en ganska mycket en ensamhetskänsla trots att det är så många som drabbas. Vilket är konstigt. Mm. Och, jag tror att det, och du det... var ändå öppen och det väldigt mycket. Jag berättade för alla. Jag gjorde det också för att jag ville... Jag tycker att det är viktigt att gå och testa sig. Därför att ju tidigare man testar sig, ju större är chans att man klarar sig. Så här efteråt har jag förstått att min typ av cancer, 90 procent, överlever den. Det vill säga den rädsla man får står ju inte i paritet till... Den sjukdomen har. Men fick har. du det beskedet av läkaren att det är väldigt bra prognos? Inte inledningsvis. Nej. Utan de sa hela tiden, det tar vi sen. Det tar mm. vi sen. Så, och och det gick... är ju tre veckor, fyra veckor mellan varje besök mm. i början när man ska få olika typer av besked. Och då att få reda på att man ska ta det sen, den fantasi som kommer in i huvudet mm. är, är ju inte speciellt trevlig. Mm. Du sitter och håller en sten mm. i handen för den har varit så viktig för dig. Ja, men när vi var på den här... stenen fick så ser jag den i kameran. Den här stenen fick jag av teamet på Cancer Rehab när vi var i Skåne. Vi var en grupp om 15 personer. och Vi träffades där och umgicks under en hel vecka och kunde dela de här upplevelserna tillsammans. Den här stenen plockades nere på en strand och är liksom en symbol för att vi ska känna trygghet tillsammans och liksom att vi ska komma ihåg att vi är jävligt starka. och klarar av det här. Men för mig är det också en påminnelse om att det är synd att man inte gör det. här från start. Jag tycker mm. liksom att Det här skulle vården kunna göra direkt, mm. och hjälpa. Mm. faktiskt. För man lämnas själv mm. att försöka fixa sitt eget huvud. Du har också reagerat starkt, och det vet jag andra som vi har varit i kontakt med inför den här temat har gjort det när de har tittat på... Där är TV4 med och gör såna här cancergaler och SVT och, och andra kanaler. Att det är så mycket fokus på de som inte klarar sig. Ja, och Det tycker jag är fel. Mm. Den här typen av kampanj, Säg nej till cancer... Mm. Det finns ingen som drabbas av cancer som, som säger ja till cancer. Mm. Det, det, är, det är sjukt att gå ut på det sättet. Jag tycker att Det är jättekonstigt att plocka fram bara de sorgliga fallen. så att folk ska öppna plånboken. Jag tycker att det skulle vara bättre att plocka fram människor som har överlevt tack vare ny forskning. Mm. För Det finns mediciner idag för det mesta. Och Det viktigaste av allt är att man går och testar sig i tid. Och jag fick ju också lära mig under den här perioden att många människor är så pass rädda att de inte ens går och testar sig. Mm. På grund av den skrämselpropagandan som blir. Och det som ju... sådana här galaveckor. Ja, ja. Kunde inget... du själv titta på den här galan? Nej. Nej. Jag, kunde inte titta på... jag har inte tittat på en gala sedan jag fick cancer. För det är många vi har mött nu som har haft och har cancer som absolut inte kan titta. För det är så mycket skräck i att titta på de här berättelserna. Och ändå finns det så mycket hopp. Ja. Så att, jag menar, det, det kan ju vara lika farligt att få lunginflammation. Men det känner man ju inte om man har lunginflammation. Eh, och det här är för att det är stigmatiserat. Och det behöver, jag tror att man måste komma ut och prata om hur många som faktiskt tillfrisknar också för att folk ska gå och våga testa sig, mm, mm. för då skulle ju överlevnaden bli ännu högre.